Hej och välkommen till oss på Pölle Sport. Tänkte snacka lite om burkvalla och ge lite små tips där som ni kan tänka på. Och normalt sett är det att man jobbar med 3 stycken burkar. Det är väldigt vanligt att man jobbar med en grund först och så går man med lite hårdare och avslutar med lite mjukare. Innan man gör någonting så ska man rugga upp zonen. Det är väldigt, väldigt viktigt. Och för att vara säker på vad man har sina, det som man tittar på vad man har sina streck, det är väldigt viktigt. Och ett enkelt sätt att inte göra så att burkvallan kommer ut på glidytorna, det är att använda maskeringstejp. Du kan sätta på strecket fram och strecket här bak. Då vet man vad man har att jobba med, det är väldigt viktigt. Sen ska man använda sig av sandpapper och normal tjocklek är någon 80, 100, 120 brukar vara vanliga papper man jobbar med. När det gäller burkvallan brukar jag rugga upp zonen längs med. Och det beror på att burkvalla bygger relativt tunt och man vill inte att ruggen ska komma fram för mycket och ta på glidet. Men några bra drag så att man ser att det verkligen tar på ytan. Sen ska man då lägga grundvallar och gör man för att den andra vallan ska fästa så bra som möjligt. Nu kommer jag bara visa hur man gör när man klossar ut burkvallan, men väldigt vanligt är att man jobbar med någon form av värme. Ett vallajärn eller ett varmluftspistol så man får ner den djupare ner i ruggningen då. Och när man lägger grundvallar så kan man alltid valla väldigt, väldigt tunt. Och det beror på att man vill inte att grundvallen ska komma upp i den andra vallningen. Då tar det på glidet och man får dåligt fäste. Så tunt, tunt lager. Man ska täcka hela ruggen. Försöka jobba ut den så man får bort alla klumpar som finns då. Och de flesta grundvallarna är rätt hårda och det gäller att man antingen då jobbar in den väldigt mycket med klossen och får upp en friktion. Eller då jobbar in med ett vallajärn eller en varmluftpistol. När man fått ut grundvallan jämnt och fint över skidan så ska man då gå på de andra. Alltså åkvallarna man säger då. De riktiga fästvallarna. Och normalt är det att man börjar med ett litet hårdare valla. Så man liksom gör att den inte slits bort lika fort. Och likadant här att man ska valla väldigt tunt, inte några tjocka lager, aldrig tjockt, utan det är bättre att jobba med fler lager och tunnare. Då får man då sitta kvar bättre. Och jag lägger lika långt nu som jag gjorde tidigare. Sen när man lagt första fästvallan så brukar jag göra så att jag brukar koncentrera mig på en kortare zon. För det är så att skidan har ju en bågliknande konstruktion vad gäller just spannet då. Och det viktigaste är att man får tjockast ut på skidan där skidan är som högst och hårdast och lite tunnare ut till. Så jag brukar faktiskt göra så att jag lägger en kortare bit, ungefär lika tjockt som jag gjorde tidigare. Och sen drar jag ut med klossen ut mot sidorna så man får den konstruktionen på vallan. Vi kallar det för pyramidvallning. På det sättet. Och det här ska man ju då upprepa nu, den här lite hårdare vallan då, kanske en par, tre gånger till då. Och sen avslutar man med ett lite mjukare valla om det är så, om det är det förut som krävs då. Och det brukar jag faktiskt göra så att jag lägger bara på den delen då som vi pratade om tidigare för att få den här pyramidbyggnaden. Och sen drar jag ut det då. Och hela tiden försöka undvika klumpar och att det blir för tjockt. För tjockt. Då blir det dåligt glid. Så håll ner tjockleken, är väldigt viktigt. Hoppas det har hjälpt i någonting. Ha det så bra!